Hva igjen? Jannik holder på å kolla det, så venter bare litt. Hei! Jeg ringde opp ditt brorsa. Han var tvungen å stikke videre. Så nå han er i odlingsplassen og venter på oss. Ah. Ok. Kom. Odlingsplassen? Ja. Vi var jo der precis. Skulle vi ikke ha sett honom då? Oj. Jag är så gammal så att ta rätt. Va? Du sa odlingsplatsen? Nej. Eller jag sa gammal så att ta rätt. Ja, han sa gammal så att ta rätt. Nej, du sa odlingsplatsen. Nej, han sa gammal så att ta rätt. Nej, han sa odlingsplatsen. Jag sa emot han sa gammal så att ta rätt. Är du trött? Nej. Påstår att jag är dåligt? Nej, men du sa att det var fel. Det är du som har hört fel. Ta det lugnt. Hej, Julia, han sa gammal så att ta rätt. Tror du han kom följa med när du håller på så? Hallå, svara. Ärligt talat, jag hade faktiskt inte heller vad du sa. Jag sa ju gammal så att ta rätt. Ja, men nej, ta det lugnt, shit. Ja, men han sa att ordningsplatsen. Men Håkan, förlåt, han har fel då. Varför måste du gå på honom så? Hej, vad ska du? Fan, skrattar du åt? Men han är efterbliven, vad tror du? Vår efterbliven, får man inte höra fel, eller? Jag sa ju gammal så att ta rätt. Vad håller du på med? Vad fan håller du på med? Jag ska bara ta mobilen. Jo, lägg ner mobilen. Vad fan tror du vi ska råna det, eller? Jag tror vi ska råna honom. Vi ska inte råna någon. Det är min brorsa som har blivit rånad. Men stoppa ner det.